Ja, Åsa heter jag och jag ganska nyligen för ett par månader sedan börjat med ett projekt för Nämnden för hemslöjdsfrågor. Man ska titta på hur kan vi stötta och stärka hemslöjden som en näringsgren. Att slöjd är en näringsgren, det har det alltid varit, men i vilket sammanhang befinner den sig i idag? Och det som jag... De hoppar över den här rubriken och det är ganska bra för jag kommer inte riktigt hålla mig till rubriken som jag har i programmet heller. Men när jag tog det här uppdraget så började jag fundera på hemslöjd. Vad är det för mig egentligen? Och jag började titta på, ja, gammalt, gammeldags. Och hade absolut ingenting med min samtid att göra, trodde jag då. Men jag började utforska lite grann och jag tänker ta med er lite på min resa när vad jag har upptäckt när det gäller hemslöjd. För att min första tanke var ju det att min mamma gick alltid till hemslöjdsbutikerna och varje jul fick jag och min bror en liten snidad jättefin tomte och en väldigt vacker broderad julduk eller ett par fina grytlappar. Men det var ingenting jag ville ha då när jag var 15-16. Nu är jag ganska glad att jag har dem. De är jättefina, dukarna är helt fantastiska. Men när man är 15-16-17, inte då. Det var inget kul. Men i alla fall, nu har jag liksom tittat lite grann på vad är hemslöjden och vad gränsar det till? För slöjden, har jag upptäckt, är väldigt, väldigt, väldigt bred. Och jag tänker visa lite grann. För vad vi har mode, eller möbeldesign. Den här stolen känner ni igen, den heter Lamino, den brukar ha en fårskinsfäll på sig. Den här är gjord av ett unikt sätt att handtrycka mönster på av en skinnarbetare i Södermanland. Och det är hallonblad, unika, fantastiskt vackra i ett svart skinn. Vi har också en ung möbeldesigner från Umeå som heter Cecilia. Hon har gjort en stol i trä och läder av naturmaterial, närproducerat, hållbart. Precis det som slöjden står för på alla sätt och vis. Det här är faktiskt träskor. En fransk designer som har gjort för ett gymnastikskomärke en unik produktion utav träskor. De är designade i dator, men de är handtillverkade. Det finns bara 25 av dem. Superexklusiva. Och ganska häftiga. Men det är också lite grann ger lite... Man kan ju se det här svenska skomärket Hasbeens träskor som vi känner till, som har blivit jättestort och jättekänt. Och det är ju en näring. Det är det vi tänker på. Hur ska vi tjäna pengar på det vi är duktiga på? Vad slöjden också har, det är ju ett återbruk. När jag var ung och då hade vi till exempel de här jeansen från gul och blå, puss och kram, alla de där. Allt gick i skytteltrafik när de blev utnötta upp till min moster som bor absolut ute på landet utanför Burträsk som vävde trasmattor. I parti och minut, fantastiska trasmattor av mina gamla designer jeans. Och brorsans också förstås. Det här är ju faktiskt heminredning kan man väl säga. Det här hittar jag på en blogg som heter Sickermans värld. Det är ett helt universum för den som vill göra någonting själv, som vill hitta inspiration och som är duktig på att fixa och trixa. Det här är faktiskt toapappersrullar. Och mer utav det här heminredningen som finns, som är närbesläktat med slöjden. Jag vet inte om någon av er såg det här på TV4s Godmorgon här om någon vecka sedan bara. Det här är glasunderlägg. Det är begagnade sidenslipsar, Gucci, Dior med mera som man sedan har gjort produktion för glasunderlägg. Det är också något man kan tjäna pengar på att göra.
Det här är en av våra mest kända modedesigners som heter Bea Seenfeldt. Hon gör fantastiska saker. Det här var för en utställning på Formex 2007 tror jag att det var. Det kan ha varit senare. Hela temat hette rebellslöjd. Och här har hon hämtat mycket inspiration från slöjdens alla kläderplagg och mycket kanske också från samernas plagg som man ser med skärpet och väskan som hänger och, eller folkdräkter överhuvudtaget. Och det här är ganska långt ifrån min bild utav vad hemslöjd var när jag klev in i det här projektet. Jag skulle inte tveka en sekund om någon gav mig det där plagget. Jag skulle ha på mig det med glädje. Men jag har inga folkdräkt och det tror jag att det skulle dröja länge när jag satte på mig en folkdräkt. Men kärt barn har många namn. Hemslöjd kallas inte alltid hemslöjd. Det kanske kallas bara för slöjd. Men det kallas också för craftism eller gör det själv. Eller som många säger på engelska, do it yourself. Hela den rörelsen är fantastiskt stor just nu. Man stickar och man virkar och man syr och man snickrar och man hamrar och man karvar och man fixar enormt mycket. Det är syjunter och rebellslöjd och pyssel och slow craft. För att parafrasera på det som kallas för slow food. Och kulturministern pratade här i början om att vi ska satsa på barn och unga. Och en av de senaste undersökningarna som man gjorde när det gällde ungas fritidsaktiviteter, och då pratar man mellan 10 och 25 år. Av den icke-organiserade fritidsaktiviteten så var slöjd och hantverk den i särklass mest förekommande. Det är alltså vad man gör på sin egen fritid. Man håller på med någon form av slöjd och hantverk. Alltså 46% av alla uppgav att det här är det man gör mest. Så det finns en kraft som är viktig att ta hand om på alla sätt och vis. Jag åkte till Värmland i månadsskiftet september-oktober. Det var en konferens som hette Smaka på Värmland. Och då hänvisar jag tillbaka till lite grann vad vi just har lyssnat på. Det var en konferens på två dagar. Ena dagen så pratade vi om mat och dess regelverk och många olika saker. Andra dagen så var det en matmarknad. Och det sägs ju ganska skevt att det var trevligt på matmarknaden för där kunde man gå och provsmaka och ha sig. Men den här dagen som var konferens, det var fantastiskt bra innehåll. Nyttigt och snygga bilder och trevligt. Men det lyfte först när vi fick se hur god maten egentligen är. För det är ju med alla våra sinnen som vi tar oss till maten. Det smakar extra gott om det är lite fint. Och med väldigt små medel så kunde man göra det ganska fint. Och det här var Värmland. En trägubbe och en surdegslimpa. Kan det bli något annat än en surgubbe? Tillbaka till Formex och 2007 och rebellslöjden. Här dukade hon, Bea Seenfeldt som tog det här, med spets. Jag hoppas att ni kan se på bilderna hur mycket spets det är. Det är spets överallt och det är både till fat och till lampor och till dukar och till det som man minst av allt skulle kunna tänka sig att det var på. Och när jag såg den här bilden så tänkte jag på min farmor som har virkat dukar i parti och minut. Och vi har högvis av dem hemma. Jag är inte hemma hos mig men hemma hos min mamma. Och de där dukarna som jag alltid har funderat på, är det här förspilld kvinnokraft? Men hon hade ju ganska kul när hon gjorde de där sakerna. Och nu, jag som själv inte kan virka och jag kan inte sy och jag har absolut inte tålamod att hålla på med något sånt där. Men nu kunde jag se vad jag ska kunna använda de där fantastiskt vackra dukarna till. Jag fick en uppsjö av idéer när jag såg det här. Och någon annan som fick inspiration utav just spetsar, det är den här silverdesignern som heter Clara Eriksson som har gjort servettringar
med de här spetsbroderierna som mönster att ha på det dukade bordet. Och några andra som har tagit inspiration av vad som händer i samtiden idag, det är ju, vi vill ju ha fair trade kaffe. Vi dricker ekologiskt kaffe och vi har hela den här barista våga som är nu, det ska vara fantastiskt kaffe, vi ska ha exakt 80 grader, det ska smaka och vi kan känna skillnad på olika kaffebönor. Men hur ska vi då förvara den här? Jo, samerna eller sameslöjden här, de har tagit fram sin gamla kaffepåse igen och tänker att här är ett jättebra sätt att förvara kaffet i. Det har man gjort i urminnes tider och det funkar alldeles utmärkt. Eller så kan vi hämta fram de gamla näveburkarna som också har väldigt, väldigt, väldigt bra förvaringsmöjligheter. Alltså de behåller både smak och stänger ut det fukten. Så en näveburk kan man ha, passar alldeles utmärkt med de fantastiskt dyra och goda kaffebönorna som vi vill ha. Vad han har gjort då näveburken är att han har faktiskt låtit bli att måla dem på det sättet som vi kanske traditionellt ser dem. Eller har de naturfärgade. Han målar dem svart för han tyckte att det passade här och nu. Och vi köper mycket. Och turisterna köper mycket. Och svensk design och svensk form står högt i rang. Men vi köper inte längre på det sättet att vi vill köpa något och sätta upp på en hylla och bara titta på. Utan vi köper bruksföremål. Och vi köper upplevelser. Och det är väl det som kommer in i det här uppdraget lite grann. Som är en del av den satsning som kulturministern och näringsministern planerade för 2009 och satte i verket 2010. Det är alltså det som man kallar för kulturella och kreativa näringar. Och målet med den handlingsplanen är att skapa långsiktigt goda förutsättningar för entreprenörskap inom de kulturella och de kreativa näringarna. Så man strävar efter att företagare inom kulturella och kreativa näringar ska kunna utveckla sina affärsidéer och sitt företagande. Att utveckla nya samarbeten mellan kultur och näringsliv. Och med den här satsningen så vill man bland annat skapa mötesplatser. Satsa på inkubatorer för den här sektorn och kunskap om hur fungerar den här sektorn. Och slöjden är en del av de kulturella och kreativa näringarna och har en stor potential att bidra till just regional tillväxt. Men slöjden själv kan bara göra lite grann. Det är tillsammans med slöjd, hantverk, byggnadsvård, miljö, mat, turism och som faktiskt gör att det tillsammans kan bli bättre än när var och en kör sitt eget race. Och det också ger möjlighet att faktiskt kunna leva och bo på sin ort där man är. Det ger arbetstillfälle för flera. Men slöjden är inte bara en kulturell och kreativ näring. Det är också en del av samhällsentreprenörskap eller det sociala entreprenörskapet. Det ser vi i hela do-it-yourself-rörelsen som finns mycket på nätet. Det skapar ett företagande, det skapar ett engagemang. Man bryr sig om sin närmiljö, man bryr sig om sin miljö överhuvudtaget. Man resonerar hållbart och ekologiskt på många olika sätt. Men det är också ett socialt kitt som vi inte ska glömma bort. Därför det finns aktiviteter runt om i landet som betyder mer än bara ett jobb. Vi har till exempel det gamla apoteket i Jokkmokk som skulle stänga. Det fungerade som en aktivitetsgård. Man upptäckte att man höll på med skulle slänga alla möbler och den här rediga kvinnan i Jokkmokk går upp till kommunförvaltningen och säger: vad gör ni? Stopp och belägg. Jag vill ta över det här huset. Sagt och gjort och har skapat ett konstkollektiv där. Men inte bara det, inte bara en plats till försäljning utan faktiskt en plats där man kan vara, där man kan samlas. Och nu så är det många aktiviteter som pågår där. Bland annat så har man skapat en ungdomsgrupp som syr små lapptecken. Och de här lapptecknen skänker man till neonatalavdelningen på sjukhuset som ligger mellan Jokkmokk och Luleå.
Så varje prematurfött barn får sitt eget lapptäcke gjort av en ungdom i Jokkmokk. Och det är ganska häftigt. Så slöjd är både vackert, men det är också till nytta. Och det är mycket, mycket mer än vad jag kunde tro när jag tog det här uppdraget. Tack.